skön Margot som vaktade kor, ut i en höstack hitta en katt, övergiven utav sin mor, sjuk och matt. Margot blev rörd och sa hallegosen och gav kattungen moderlig tröst, och snart sökte den lilla nosen hennes bröst. Den fick mjölk när den började pipa, på ett fat den drack men blev putt, om den inte också fick gripa mammas snutt. Byn sup ut på vinglande cykel, for förbi och fann scenen unik, och dagen därpå var det allmänt gyckel och stor publik. När Margot knäppte upp dekoltaget för att ge en snutt snutt åt sin skatt, titta grabbarna upp ur buskaget nedanför hennes jungfrubur, där de låg allihop på lur. Men Margot tappa inte couraget, i sin oskuld så trodde hon att alla grabbarna låg i buskaget för att se hennes kissekatt, för att se hennes kissekatt. Skolläraren fick hämta sin pojklass, varje frukostrast hos Margot. Själv stod en filun på pass i en berså. Brevbäraren gick dit med sin väska, ingen i hela byn fick brev. Kommentarer ganska så bäska bladen skrev. Arg blev landsfiskalen och prästen, ty nu hade trakten fått nog. Fast det helt naiva i gesten folk betog. Stiftets biskop tvingad av makan tog både korset och kräcklan med, och for dit med darr på hakan, upprörd och vred. Men när Margot knäppte upp dekoltaget för att ge en snutt snutt åt sin skatt, då kröp biskopen in i buskaget nedanför hennes jungfrubur, där präst och klockare redan låg på lur. Men Margot tappa inte couraget, i sin oskuld så trodde hon att hela kommun och prästerskap låg i buskaget, bara för att se hennes kissekatt, för att se hennes kissekatt. De gifta kararna stack till Margot hemifrån var dag klockan två, men byns matronor gick till attack emot Margot. De med höräfs och sig beväpna för att slå ihjäl hennes katt. Men då dränkte hon själv sin näpna lilla skatt. Hon grät floder men sökte trösten hos en kar, så nu är det blott en karn som får sig brösten på Margot. Tiden gick i slott och i lagård, denna legenden allt jämt lever kvar, när gammelmormor berättar sagor hon alltid drar. Ja, när Margot knäppte upp dekoltaget för att ge en snutt snutt åt sin skatt, ja, då förstår ni, tittar grabbarna upp ur buskaget, ja, för på den tiden fanns det varken television eller varité eller den slags förstörelser. Men Margot tappa inte couraget, nej, i sin oskuld så trodde hon. Ja, kan ni tänka er, små barn, det låter som en saga, men på den tiden fanns det flickor som var helt oskyldiga ända upp till 12-14 år. Con Margot de Graffé son corsage, pour donner la gougoute à son chat, tous les gars du village étaient la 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 la. Et la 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 la.